När är korpen säsongen nu igen? Jag tror det är mars eller april någon gång. April? Det är bara 2-3 månader. Ja, det är fan sant. Vi måste värma upp. Ja, men det är dags. Det är dags. Nu värmer vi upp. Ja. Vi kör. Armhävningen på soffan först. Armhävningen på soffan. Och så kör han ner på mig då. Nej, jag väntar. Ja, vi kör. Find right there. Ja, som ni ser är försäsongsträningen i full gång, mina damer och herrar. Vi så är lite varmare än andra, men som tur har man en matchtröja som håller en varm under dessa vinterveckor. Välkommen vill jag säga till Deus Ex Dynamos video/trailer. Eller som vi även kallas gudarna. Och hur skapades dessa gudar? Jo, för 4 år sedan, där nere vid porten. Inte precis vid porten, men där var platsen vart tanken och idé föddes. En idé som var att man ville spela fotboll tillsammans helt enkelt. Och hur skulle vi göra det på bästa möjliga sätt? Skapa ett lag. Det är inte det enklaste. Men tack vare korpens verktyg var detta möjligt och väldigt smidigt. Så för 4 år sedan grundade vi Deus Ex Dynamo, ett gäng som bestod mest av bara elever från tyska skolan. Men allt som tiden gick kom även lärare in i laget, pappor, kompisars kompisar. Laget växte helt enkelt, och det är det som gör det här laget så himla spännande och intressant. Alla åldrar är med, och det ger mycket. Det ger mycket livserfarenhet, ger mycket glädje, ger mycket styrka också. Och det som är synd också med det här att man är lite äldre och lite yngre är ju att folk flyttar, folk åker bort och sådana delar. Men vi har en grundregel i detta laget, det är nämligen Imaldeus, Imadeus. Det heter en gång Deus, alltid Deus. Så kommer ni se också i den här lilla trailervideon att oavsett vart det är, då finns det här Deus-hjärtat i oss alla. För vi är ju som sagt gudar, och gudar, de försvinner inte bara. Så checka in det här nu och njut. Deus Ex Dynamo. Deus Ex Dynamo. Deus Ex Dynamo. Das sind wir. Deus Ex Dynamo. 1, 2, 3. Deus. För Deus Ex Dynamo, här i Frankfurt, hälsar Jörn, allt gott i Stockholm. Och som ni ser är vi lite överallt. Och det är ju rent av underbart. Vi har alla slags möjliga kvaliteter, från att kunna skjuta sönder ett mål till att kunna dribbla av 5-4 spelare. Alla har sina egenskaper, och framförallt har vi någonting som verkligen bär det här laget extra upp i skyn. Det är nämligen teamgeist, lagkänslan som bär det här laget, av glädje och passion. Någonting som man bara ryser om när man tänker på att nu drar vi på oss tröjan, gå ut på planen och kör järnet. Är tillsammans vi gör detta som lag. My team, Deus Ex Dynamo. Deus! Alltså, det där blir bra tror jag. Ja? Ja, men nu, vi får inte leka. Ja, men fan. Nu är du eller? Ja, vi står med Johan. Jag kör. Jag kör. Backa. Deus Ex Dynamo. Deus Ex Dynamo. Tjena, Pelle, mittback och assisterande kapten i Deus Ex Dynamo.
Inför vår säsong så är målet att göra mer mål för mig som mittback då än förra året. Det är inte svårt att göra ett mål. En del av det är att bli starkare. Så att det här och jag gör nu under vintern. Fick ni en liten inblick på Deus Ex Dynamo, ett lag som kryllar av alla möjliga personligheter och karaktärer, men som gör en gemenskap oerhört stark. Teamgeist, som sagt. Vi vill tacka er allihopa, vänner, nära och kära, och framförallt även Korpen som gör detta möjligt. Och vi ser fram emot att se er nu till våren igen där ute på Stockholmsplanen, för det är nämligen där vi kommer att hålla hus och göra vår grej. Gudarna, som sagt. Och som Max så fint sjönk på början. Deus ex dynamo. Deus ex dynamo. Deus ex dynamo. Das wir. Det är vi, gudarna. Deus! Auf Wiedersehen. Vi ska sjön! Sowas hat man lange nicht gesehen, so schön.